Biscayo and Bo. Jaha, nu så är jag på lite promenad här i korridoren och så stöter jag på lite trevliga sjuor. Ja. Då måste jag ju fråga här, ska jag fråga dig. Du har ju gått en termin upp i Unedal. Mm. Hur är det då? Det har gått bra. Ja, det har gått bra. Aha. Vad är det som har varit bra på Unedal då? Träffa nya kompisar. Är det det bästa? Ja. Ja. Vad säger du då? Vad säger du om att gå på Unedal? Det har varit bra. Ja, vad är det som är bra? Träffa nya kompisar. Ja, det tycker du också. Ja. Det är det bästa. Nya kontakter. Ja. Som att man har med sig sen i livet. Ja, men precis. Vad bra. Jaha, är det någon som har någon plan för jullovet? Vad är planen för jullovet? Jag pratar här då. Pratar med dig lite. Nej, ingen plan. Ingen plan. Vila lite kanske. Du har en plan. Ja, jag ska spela Gothia Cup. Vilken sport pratar vi om då? Innebandy. Ja, vad kul. Vinner ni då? Ja. Ja, förstås. Ja, men då kan ni kanske säga önska era kära juniorskompisar lite god jul kanske. God jul.